årets kvinnliga idrottare inom parasporten. Anna-Karin Ahlqvist, parabord tennis. Anna-Karin har under året gång på gång visat att hungern och viljan att utvecklas finns kvar. Det största beviset på detta syntes tydligt under EM då hon återigen stod högst på pallen efter att mot tufft motstånd spelat hem EM-guld individuellt. Anna Bäck, paracykel. Anna körde i år hem två VM-medaljer, både ett silver i time trial och inte minst det historiska första VM-guldet på damsidan i road race. Hon har under hela säsongen levererat resultat över förväntan med ett fullständigt magiskt facit som vittnar om ett guld, två silver och ett brons i världscupen. Louise Etzner Jakobsson. Louise fortsätter att säkra mästerskapsmedaljer från Sarden på Särnad och har under året ridit hem två EM-brons. Hon har dessutom uppfyllt en dröm att återigen ställa upp i en Grand Prix-tävling för ryttare utan funktionsnedsättning.